10. Ja. Vi får se om vi kommer iväg. Vänster 4 minus 40. Höger 4 plus 40. Krön 50. Höger 2 plus. Vänster 3. Höger 4 plus över krön 100. Höger 4 sten inne 50. Höger 6 över litet krön 40. Vänster 3 plus. Till krön i höger 3 plus. 30. Vänster 4 ny för 3. Långt krön, sen höger 3. Och varning höger 2 minus över krön i vägskäl lucka. Höger 2 minus lucka här. Vänster 4 minus 40. Ny vänster 4 plus 50. Höger 2 plus. Långt krön 30. Vänster 5 minus 80. Höger 3 plus 40. Vänster 2 plus. Lång 80. Höger 3 60. Höger 5 80. Höger 5 minus. Krön. Vänster 5 50. Sen höger 3 plus. Vänster 4 500. Håll fart, håll fart. 500. Vänster 1 i vägskäl. Vänster 1 i vägskäl. Krön 200. Långt krön 40. Varning krön i öppen höger 1. 40. Varning krön i öppen höger 1. 40. Höger 5, till vänster 4 plus över krön 40, höger 3. Krön i vänster 2 minus lång 30, höger 3 minus halvlång 80. Höger 5 50, vänster 5 minus 40. Varning lyft i höger 3 plus 30, vänster 3 plus 30. Höger 4 över krön och sprätt 40, vänster 3 vägskäl. Krön sen höger 3 över lyft 60. Vänster 3 nyper minus. Krön höger 2. Nyper minus här och krön höger 2. Ner 60. Vänster 5 minus, krön 20, höger 3 30, vänster 2 plus. Kommer vänster 2 plus här 40. Varning höger 3 plus halvlång, nyper 1. Nyper 1 i vägskäl. 80. Vänster 5 litet krön 30, höger 5 minus halvlång över krön 50, vänster 4 över krön 60, lyft 40, höger 4, krön 60, höger 3 plus halvlång, krön 180. Vänster 4 minus över krön halvlång, mål 30, höger 4 plus, vänster 4 minus här, krön halvlång. Mål 30, höger 4 plus 40.